3153 eller 4148, la oss se kohonerna og kontrollere dine svar. Okay, har vi her nå da? A. 4x er der 4, så der 2,5x er like med 7. Samler vi allting som er like, så 4x, 4x, så der 2,5x er der 4, er like med 7. Da blir det her 1,5x er der 4, er like med 7. Så drar vi både lene 4. Den her er 0 nu, så har vi 1,5x er like med 3. Dividerer vi både lene 1,5. Så har vi x er like med 2. Om vi skal titta om det er sant, så har vi 4 gånger 2 er 8, pluss 4 er 12, subtraherar med 5. Og det blir 7. 2,5 gånger 2 er 5. Og det er det rett. Skal vi titta på B? 135 dividerar med 2pi är lika med 6. Om vi multiplicerar båda led med 2pi, med 2pi, så får vi 12pi är lika med 135. Den här blir 1. Om vi dividerar båda led med 12, med 12, så får vi pi är lika med 135. Min räknare nu. Oj, sorry. 135 dividerar med 12. Det blir 11,25. Ni får kontrollera om det är sant. Okej? Ja, det får vi göra. 135 dividerat med, i parentes då, 2 multiplicerar med 11,25. Så fick jag 6. Och det blir rätt. C. C där då. B adderat med B dividerat med 2. Är lika med 9 dividerat med 2. Som ni ser här nu. En hel B adderat med en halv B. Blir 1,5 B. Är lika med 4,5. Eller 3 halv B kan ni göra också. Dividerar vi med 1,5. Dividerar med 1,5. Så b är lika med 3. 15 dividerar, multiplicerar med 3 är 45. Så 1,5 multiplicerar med 3 måste vara 4,5. Så 3 plus 1,5. Om vi sätter in i b nu då. 3 plus 1, en halv b. Så 3 halv eller 1,5. Så blir det 4,5. 9 dividerat med 2 är 4,5 också. Ska vi titta på det sista då? D. 4 sätter med 3a. Dividerat med 4. Är lika med 4. Kan börja med 4 genom att multiplicera båda led med 4. Så den här blir 1. Så har vi 4 sätter med 3a. Lika med 16. Sätter vi båda led med 4. Nej, det var fel. Så 3 med 4, så 3 med 4. Så är det negativ 3a. Är lika med. Vad blir det? 12. Dividerar vi båda med negativ 3. Negativ 3. Så är det a är lika med negativ 4. Och det här kanske vi måste tänka. Vi måste skriva 4, så 3 med 3. Multiplicerar med negativ 4. Dividerar med 4. Är lika med 4. För 4, negativ, negativ blir det positiv 12 dividerat med 4. Och blir det 16 dividerat med 4 blir det 4. Det blir det rätt då. Ja. Yeah.